Escúchame. Oj, hördes den? Nej. Inte alls. Oj, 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 oj! Lite då! Det är många. Det är fullt. Jag har koll på allt med Eva. Då ska vi se, vi hade två snabba mål här. Den första vid 1.32 från Tusenviken. Mål nummer 23, Edin Mesanovic. Och assist från Hugo Brännborg, nummer 33. Sen följdes det av en kvittering från Tumba vid tiden 2.10. Mål nummer 9, Noah Lund. Och assist från nummer 16, Alexander Lindvik. Mackan fick mackan. Vad kan du då? Jobba vidare. Wolf behöver längre knuffa. Yeah!
utåt banan. Eller hur? Ja, men Eddie, både Eddie. Går du att spela med klubben nu? Nej, det blir fel. Tror du det? Bra jobbat, Yeah.
Hur lång tid tror ni i coronan? Ja. Vi har en utvisning från Tyresö-Hanviken, nummer 23, Edin Mesanovic. Thank you.
var ju helt lös. Kalle. Bra spel. Det ser att den som inte ser blåser. Varför blåser domaren som inte ser? Lukas Börjesson. Det var det.